Så hur gick det med dig och Theodora till sist? Det är faktiskt riktigt bra. Jaha, som förlåt. Ja, och gav mig några jättefina blommor. Just det, jag såg. Vad sa du då? Jag sa att det var okej, att jag förstod henne. Men att hon borde säga förlåt till sin syster också. Istället för mig. Ja, det är ju sant. Men borde inte du också säga förlåt till din lillebror? Varför skulle jag göra det för? Ja, du sa ju till henne att hon skulle göra det. Då borde du också göra det till din. För du har ju varit ganska taskig mot din bror, har du sagt. Men det är för att han är så jobbig. Han är inte alls lik Tiona. Tiona är inte så jobbig. Jag tror faktiskt att alla som är syskon tycker att sina syskon är jobbiga. Oh, nej, nu förlorar jag. Det var snyggt jobbat ändå. Jättemycket poäng. Tack. Nu är det din tur. Men du, borde du inte säga förlåt till din lillebror? Måste vi ta det nu? Alltså, när du kommer hem så tycker jag faktiskt att du ska säga förlåt till honom. Jag menar, jag har varit med så många gånger när du är med din lillebror. Och du har gjort ganska taskiga saker. Kan ni inte bara bli kompisar igen? Yes. Haha. Nu är det min tur här, ska vi se. Ja, jag kanske borde det. I och för sig. Nu när jag ändå sa till Theodora att hon skulle säga förlåt till sin syster. Hallå mamma. Hej Theodora, när kommer du? Vi kommer snart. Har du sovit? Nej, jag somnade bara på biblioteket, men vi ska alldeles strax. Var är ni nu? Vänta, hur mycket klockan är egentligen? Klockan är redan 9, jag undrar var ni var. Har ni gått till Erik eller? Nej, alltså vi är på väg hem precis nu. Det tog bara en liten omväg. Vi är alldeles strax hemma. Hej då. Tiona, vakna! Vakna! Vad är frågan om? Var är vi? Vi är inlåsta på biblioteket! Va? På riktigt? Alltså, varför väckte du inte mig? Vadå jag? Varför skulle jag väcka dig för? Det var ju du som skulle väcka mig! Du har inte ens sagt att jag ska väcka dig. Jo, jag sa visst det. Jag sov. Jag somnade till och med före dig. Sov du när jag sa det? Ja. Det tror jag inte på. Jag är rädd. Hur ska vi kunna ta oss ut? Vi kommer inte kunna ta oss ut på hela natten. Vänta, det är lördag idag. Ja, just det. Då kommer vi inte få någon lördagsgodis. Inte bara det. Vadå? Biblioteken är stängt på söndagar. Och det är söndag imorgon. Då kommer vi vara här i 2 dagar. Och inte kunna komma sent till skolan. Hur ska vi göra? Jag är rädd. Vi måste ju försöka ta oss ut. Vi kan inte vara här i 2 dagar. Det kommer aldrig gå. Speciellt med dig. Som är så dum. Men vadå? Det är ju du också. Jag är rädd. Vad ska vi göra? Sluta göm dig. Jag ringer mamma. Vad sa hon? Hon sa att vi skulle hitta någon dum nödutgång någonstans. Om det fanns. Okej, men jag ska bara gå och lämna den här boken. Kan du följa med mig? Det är så mörkt. Du kan lämna den själv. Jag väntar här på dig. Skynda dig nu bara. Okej då. Sluta larva dig. Det var någon bok som ramlade. Theodora.
Nej, det här kan inte vara rätt väg. Ah, nu låter det igen! Sluta nu, dum... Marie. Tiona, kommer du? Tiona? Det här kan ju inte vara rätt. Tiona, svara då. Tiona? Ja, en trappa. Tiona? Tiona, svara, var är du? Tiona? Tiona, var är du? Tiona, är det du? Ah! Oh, det var bara du! Teodora! Tiona, du skrämde mig! Åh, jag är rädd. Hur ska vi kunna komma ut härifrån? Jag är inte orolig. Det kommer bli bra. Jag lovar. Tänk om vi aldrig kommer komma ut och så kommer vi svälta. Vadå? Det är klart vi inte kommer svälta. Vi måste ju komma ut på något sätt. Åh, Teodora, du har tappat ditt örhänge. Va? Har jag? Ja, på det ena örat. Det har du också. Va? Jag blir så rädd. Undrar vad de är. Vi ska inte leta efter dem nu. Vi ska leta efter en utgång. Men tänk om det inte finns en utgång. Vad gör vi då? Du, Tiona. Vad är det? Jag vet inte. Men du vet ju allt. Nej, det gör jag inte. Men du har ju sagt det. Du är min syster, du ska hjälpa mig. Och hitta ut, det är du som har ansvaret för mig. Annars kommer jag bara bli arga. Men nu vet jag faktiskt inte vad vi ska göra. Jag vet inte hur länge vi blir fast här. Kommer vi bli fasta till måndag utan att få någon mat? Jag vet inte. Kom, jag måste hämta min mobil. Följer du med mig? Okej, kom. Hur mycket är klockan? 9:30. Vi har varit inlåsta en timme snart. Du, vad är det? Alltså, förlåt att jag var så... Eller, att jag är så taskig mot dig hela tiden och retas och... Ja, bara säger så dumma saker. Det är inte meningen att vara så dum. Förlåt att jag hela tiden försökte sno Erik ifrån dig. Det var inte meningen att jag skulle vara så mycket med honom. Och att jag hela tiden försökte göra dig avundsjuk för att jag var med honom. Var det det du gjorde? Gjorde du det med flit? Alltså förlåt, det är ju inte meningen att vara så taskig. Jag ville bara vara med. Jag förstår, det är inte så lätt att vara lilla syster. Även fast jag inte vet hur det känns så... Det är nog inte så lätt att vara stora syster heller. Fast jag måste faktiskt erkänna att jag är ganska avundsjuk på dig. Det är lugnt. Det var nog mer jag som hade sagt så förlåt som blev så överreagerad så mycket på allting. Förlåt. Men hur ska vi kunna hitta ut? Jag vet inte. Vi får vänta. På vad då? Det knackar! Vem var det? Nej, sluta. Nu var det väl ändå bara du. Nej, på riktigt! Tro mig! Det var någon som knackade på riktigt! Nu hörs det igen! Ah, jag är rädd! Vi ringer mamma, fort! Vänta. Var är min mobil nu då? Men ta bara den, vi måste ut härifrån fort. Vi kan ju inte gå ut. Åh, kan vi gå ut? Okej, vänta. Lugna ner dig. Men vad ska vi göra? Attans, min mobil är död. Strunt samma. Åh, jag är rädd. Kom, du kan få rida på min rygg. Vad ska vi göra? Vi ska kolla vem det är såklart. Tänk om det är spöke. Sluta, det är spöke väl här?
Kom, du vill ju rida på min rygg. Okej då. Kom, var inte orolig. Vi bor bara och kollar vem det är. Det kanske är någon som försöker hjälpa oss ut. Ah, nu knackar det igen. Var inte rädd. Det kanske bara är någon som försöker hjälpa oss. Hjälpa oss ut. Kanske. Men tänk om det är spöken eller någonting. Eller att det är någon som försöker kidnappa oss. Åh, jag är rädd. Försök att inte vara rädd. Försök vara lugn. Jag är också rädd. Är du? Ja, men vi får bara försöka lugna. Jag har ju min mobil. Det är alltid bara att ringa om det skulle vara något. Men den är urladdad. Åh, hur ska vi nu göra? Okej, lugna ner dig. Ah, igen! Kom. Vi måste gå och öppna. Måste vi? Ibland måste man göra saker man inte vågar eller är rädd för. Kom nu. Okej, du har rätt. Vi går. Jag är rädd. Ingen fara. Kolla, nu är vi så nära. Hjälp, den öppnas. Vi måste gömma oss. Nej, vänta, Tiona. Göm mig. Tiona. Är det dem? Ja, precis. Teodora. Tiona. Kom, Tiona. Mamma, vad gör du här? Åh, bibliotekaren. Åh, Erik. Hur? Ja, vi är fria. Ursäkta, jag såg verkligen inte att ni var kvar. Oh, ni satt så gömda. Vad gjorde ni? Oh, förlåt, vi somnade. Oh, jag förstår, det är lätt hänt. Jag har Ulf här, rörmockaren. Han var ju här. Och då berättade jag precis för er pappa att ni hade blivit inlåsta. Och då hörde Ulf det och sa att ja, han känner ju bibliotekarien. Ja, precis. Vi bor grannar så att det var ganska lätt. Ja, min dotter fick följa med. Men alltså, förlåt. Det var verkligen inte meningen. Det är lugnt. Det var ganska coolt att vara helt inlåst själv på ett bibliotek. Eller med två stycken. Erik, vad gör du här? Eller ni? Alfred? Teodora! Åh, hej. Hej Tiona. Hej Erik. Det ser roligt ut i vinterkläder. Ja, tack om man nu ska ta det som en komplimang. Gud vad skönt, jag har varit så oroliga för er. Hoppas inte ni blev rädda där. Nej, jag hoppas verkligen inte det. Hej Erik. Hej älskling. Ja, stort tack för hjälpen ni båda två. Annars skulle vi sitta inlåsta där ända till på söndag. Eller måndag. Ja, det hade ju inte varit roligt alls. Verkligen tur. Ja, det är nog bäst att vi börjar gå hem innan det blir för mörkt. Ja. Är det okej för dig då? Att vi går hem? Ja, det är okej. Jag var så rädd och jag... Ni bråkade väl inte där inne? Nej, mamma. Alltså, ni borde typ vara de sämsta systrarna. Och vi är typ de sämsta bröderna. Jag är inte sämst, det är du som är det. Jag säger det. Vi bråkar ju hela tiden. Ja, men jag tror inte att vi är de sämsta systrarna längre. Ja, jag tror att vi är de bästa. Det tror jag också. Va? Men hur gick det här till? Det är nog bäst att vi går nu. Jag måste låsa. Kom. Tack ännu en gång jättemycket för hjälpen. Ja, ingen orsak. Jag fryser. Ingen fara. Jag kan hålla dig varm. Vi kan få låna min halsduk om du vill. Du borde tagit kläder. Jag glömde. Det gör inget. Erik? Ja? Du kanske vill följa med oss hem? Och Alfred också? Ja! Vill ni sova över om ni vill så kan ni komma förbi och kolla på Theon och Teodoras nya rum. Ja, jättegärna. Det blir väl bra va? Eller hur? Ja! Bra. Ska vi gå då? Ja, kom. Fryser du fortfarande? Lite. Jag är trött. Kan du bära mig? Okej. Tack. Du är den bästa storebrorsan som finns. Nej, så var det faktiskt inte alls det. Nej, det var du som började. Nej, du får ta med min ryggsäck nästa gång. Om jag lånar ut saker så får du fansen ta tillbaka dem.
Kom igår. Du är så dum. Det är du också. Nej, du är dummare än mig. Du är dummast av allt. Kom, nu går vi. Aj, slit inte i mig. Tur att inte ni är så längre. Ja, de verkar lika oss alltså. Ja, kom, nu går vi.